Välkommen till den mest kända graven här på Johannes kyrkogård, generalen Georg Karl von Döbeln. Och jag heter fortfarande Erdan Ros, men ibland går jag under alias von Döbeln. Och det har att göra med att sedan lång tid tillbaka, över 20 år, så har vi i augusti någonting som heter Döbelndagen. Och då framträder jag i den här uniformen med det här berömda pannbandet. Generalen blev sårad i livet och fick bära ett band för att dölja ett sår i huvudet. Då framträdde jag och guidar folk runt på kyrkogården. Vi går hit till Döbelns grav, vi går till andra gravar. Och det här sker någon av de sista dagarna, veckorna i augusti varje år. Och det kommer även att ske 2019, God willing, weather permitting. General von Döbeln var en mycket känd person, född i Västergötland 1758, deltog i flera krig, bland annat i Finland 1808-1809. Därifrån är han ju känd som segraren vid Jutas och känd i en dikt av Johan Ludvig Runeberg där han ligger sjuk strax före slaget vid Jutas och det kommer en präst. Döbeln gillade Gud men inte präster av någon anledning. Så han bad prästen gå och ville ha en läkare istället. Och det kan vara i och för sig ganska rimligt med tanke på att han var sjuk. Ja, det finns mycket att berätta om von Döbeln. En varmhjärtad person som kände för och med sina medmänniskor. Inte minst de fattiga och utslagna och marginaliserade. Däremot var han väldigt, slog han gärna uppåt. Han tyckte att överheten och de högsta beslutsfattarna kunde få sig en spark i ändan ibland. Jag gillar von Döbeln faktiskt. Ja. Mer om honom 2019, jag tror det är 23 augusti, som vi har Döbelnvandringen klockan 18. Och då kommer vi att kunna samlas igen på den nykonstruerade trappan som just nu är under ombyggnad. Vi ses!